Nu har vi ett problem, hörni. Igen? Ja, men de löser ju bara varandra, det vet vi ju allihop. Välkommen till ett snöigt Ikanäs. Marina har redan påbörjat årets första takskottning. Vi kom ju några centimeter igår, natten till företagen. Den visar vädret att det inte skulle snöa någonting mer, så då kommer det en decimeter till i natt. Jag har fått köra lite snöslunga. Här har jag skottat och övat och kört. Och nu ska vi fara och skotta upp en rengärda där de ska frakta renar ifrån. Så att nu hoppar vi i traktorn och far hit och slunga bort lite snö. Uppe under klit, va? Någon mer snö där kanske, vi får se. Ja, hur känns det nu? Årets första takskottning avklarad. Ja, det känns bra. Äntligen är det rätt vinter. Äntligen är det rätt årstid. Ja, då far vi på Södra Utetrav. Ja, jag ska bara in home. Väldigt oskön sits här att åka med det. Ja, ska en hel soffa. Ja, i alla fall en halv soffa. Vad hade du nu tänkt? Kör utanför in på. Förstår Lill-Ferguson. Ja. Du måste dra i snön med annan dag och i vinter då. Smatterkopplingen. Ja, just det. Vi ska ta det där av snön när vi kommer tillbaka. Okej. Nu är vi här! Vi har redan börjat. Och på en gång körde vi sant, vad heter det? Brytpinn. Här har vi fler. Hoppas de här räcker. Nära med röjningens uppdraget. Här är han. Han sitter. Men jag vet inte. Det ska vara så fri. Är det inte bättre att ta lös den här? Jag har inte lite nallar. Svarv bara. Här. Han får väl där kunna få. Jaha, ska jag prova härifrån? Jag tycker han skär lite grann. Ja. Går det inte att ta lös den här som Axedon? Ja, jag fick fast.
Det kanske är åt andra hållet han ska. För att det är fullt av snö. Det är ganska rörelsehämda. Ja, han rördes ju här. Visst är det där hålet som han ska sitta igenom de två. Man kan inte. Nå packar runt svänghjulet. Kanske fryser fingrar. Ja, fast jag är ju mest kameraman. Ja, det kan bli kallt på fingrarna då. Jag kanske ska göra det här så får det se hur det ska gå till. Ja. Hallå, Marina Prång. Slung. Slungexperten. Snöslung. Snöslungtekniker. Ja, du vet om Nej, man... jag tycker man ska ha med sig mekanikern när man är ute på jobb så här så man kan snabbt få hjälp. Du vet, först måste man ta bort snön i händerna och så man kommer åt. Få bort det. Ah! Vad hände? Ja, Nisse igen. Nisse. Hisse Nisse. Var det Nisse? Ja, Nisse. Ja, nej, som jag sa måste man få bort snön här så man kommer åt problemet. Det blir ju några kilo snö som pack per år. Det är en djup en tunnel jag vet grävt det. Tur jag inte har det där galler där nu för de har inte kommit åt. Nej. Det är någon jävla galler i vägen, vet det är bara framtur. Du är som nyfiken tror jag. Men titta ni hör det ibland. Nej, det var du inte. Det var bara till för jag. Don't do this. Du hör det ut in i dittan. Om du petar ditåt, inåt dit så kanske du petar in i slungan. Jag ser ett ljus. Man ser om man är så få. Det går inte att i själva där. Här borta några gravar. Varför tar vi inte bara lösen här? Vi måste ju få fast den igen. Sen går han inte bli nu, då kan han inte bli sen heller. Jag hade nog petat med den inne. Hålet är tomt. Jimmy är inte tom. Han har fått hålet på hålet så att säga. Så nu är det bara pinnen som ska in. Vad är du? Ja, själv. Den ser jag en glimt av det. Ja. Hur går det? Ska jag pillra? Ja. Jag tror det går nog. Han har vis. Det är bara... Fingerfärdigheten. Ja, det han, man tror. Nej. Det verkar inte som jag har någon färdighet. Jag kanske vända åt rätt håll går enklare från början. Det är inte en låsbutter och hemma åt fel håll, då går det dåligt. Ja, det går ju bättre ändå. Ja, då för mutter är det
Vad är det för grovlek på han? Jo, är det en 10 eller en 8 eller? Eller? Fick jag aldrig kik på honom så jag såg hur stor han var. Nej, en 8 tror jag. En 10 kanske. Inte har man verktyg och skruv. Du har väl en borterdragare? Jag ska ha mer. Putterdragare. I got the mutter drag. Drags the mutters. Nu har det ju fått vara min snöspade. Nu har gjort sitt. Hej. Men den är ju upp och ner. Det är bara för att ni tar slut på ström hela tiden. Så att jag får vara som en liten kirurg här och försöka fixa. Ha en liten hjärtstartare så att säga. En väldigt förtjusande vinkel filma i. Vi ser hur det går för Jimmy. Han har börjat utan mig. Howdy man. Hej då man. Du hittade några verktyga. Ja. En skiftnyckel till och en annan nyckel. Gå lite påläst. Hitta den där. Då kör vi den här där. Ja. Nu är det fixat. Ska vi se om det går. Jag tror att vi... Då har vi lyft slunga lite från backen så att vi får så mycket dynga in i det. Bara lite. Stanna på 5. Nu snurrar. Om du belista idag? Nej, det ser ganska lugnt ut faktiskt. Upp med varvtavla först. Och sen är det bara att spruta. Kanske har en lite väl långt ifrån backen. Vilken ugly. Jag ska få någon vatten på det här.
Lyssna på mig. Nyklippt är du. Ja. Rakad. Rakad. Imorgon ska du bort till Arvidsjaur. Ja, då blir det lastbilskortkörning. Vad har du nu då? Det är gruset. Ja, det är rakt in i slånga. En hel pinne. En pinne. Pinne för pajen. Det svettas ihjäl den här traktorn. Ja. Du vet vad stor han syns på nära håll. Nu är det nog vid den här släpar. Va? Nu har vi ett problem, hörni. Igen? Ja, men de löser ju bara varandra, det vet vi ju allihop. Den där då? Ja, det går spring. Så nu lyfter han bara ena sidan av sluggan. Och den sprinten är nog här inne i snön, för det fungerar ju någon gång där borta. Vi la ju ner den där. Nu faller han ju in i den här. Här! Kommer en del. Nu hittar han. Men vi ska väl ha en sprint eller något? Ja, det kanske blir svårare att hitta. Ja, vi har någon sprint. Ja, fixar du nu? Nu har vi satt dit en bult i hålet, men vi måste göra en ny bricka sen för att vi ska ta hoppa ut. Vi tvärvisa. Ring telefonen igen, farsan. Hallå? Gud vad det här var konstigt att göra själv. Jag tror jag går och lägger mig igen. Och fluffig i håret. Ah, ja. Du får klippa bort där annars. Då. Okej, nu kör vi. Hej! Jimmy han har farit till Arvidsjaur för att han ska köra upp för lastbilen. Nej, lastbilen! För lastbilskortet. Så jag tänkte jag skulle visa vad jag gör här hemma. Jag har inte hunnit göra så mycket. Det är bara mitt i dagen. Lite allt möjligt. Men här har jag smält kokosfett och blandat med rapsolja. Och så är lite hönsmat och fågelmat. Så nu håller jag på att göra typ talgbollar. Vi får se. Jag ska hälla i här nu tänkte jag. Lite hönsmat först. Så det. Det går ju lika bra med solrosfrö eller vad som helst. Men och så slår jag på den blandningen. Jag vet inte riktigt, det vill som inte blanda sig, men jag får röra om lite grann. Det kommer bli jättespännande. Det är ju lite kallt, det är 10 minus. Kallt för mig. Jag får blanda om det lite bättre sen. De här höjer upp sig och de andra sjunker. Okej.
Nu har jag skalat lite morötter och lite bröd. Så ska jag se om våra rådjur vill ha dem. Vi får hänga på. Jag har haft fågelmaten i vad heter det? Kylskåpet ett tag. Ska vi se om det går att få ur det härifrån. Jag tror att det blir ganska svårt. Kan vi ställa ner en stund. Hur ska man få ut den när själva den här är större än hörnet? Man kunde spola varmvatten på. Ja. Nu så får vara med. Klar. Upp. Fast hörnet är lite mindre. Så antingen går den här tjockmocken sönder. Kanske lite så. Lite grisigt får man väl leva med. Det har varit en annan typ av... Jag måste ha spilt breddar vi. Kusen! Här var ett av våra glas. Det var ju tur jag inte använt bröllopsglas i alla fall. Nej. Nu var det lite glas, tror det på utsidan. Okej. Här har vi en fågelmatare. Ska flytta bort det söret. Det blir lite städning här sen. Jag tänder lysåt i sidorna. Vart är ljusare nu? Vill du ha den här? Den vill jag då inte ska gå sönder. Men här tror jag kommer gå lättare. Det är som en sån här vacker så champagneskål står under. Please don't gå sönder. Herregud, jag trodde man skulle kunna göra det här snyggt. Så. Rör på sig. Smock! Kolla vilken fin kauga! Och en liten sån. Och halleluja gick inte den där sönder. Och det är också plast. Det är inte samma vinglas men... Nej, inte ett likadant heller. Ska vi se. Ja, men jag tror jag spolar lite. Jag tror jag spolar lite varmvatten. Här tror jag där tror jag också kommer gå sönder. Ni ser ju hur det är format. Det är ju större här nere än själva ingången så att säga. Sådan, det satt. Oj. Oh my god. Nej men hörru Gigi, han gick ju bättre. Jag tror inte att den har. Bollar vi gulligt. Det blir som sagt mycket att städa i skening. Jag gör den sista på en gång. Det var ett sånt här glas som gick sönder. Och jag kommer till samma punkt.
Kom igen nu, färd. Nu får du repe, får du åt fanners. Jag tror ju fåglar tycker med Hanna då. Då ska jag gå ut och hänga ut det här. Nalta söligt kan jag ju meddela. Men vad gör man inte för de små liven? En. Där. Så har Jimmy satt upp såna fina krokar hemma. Det är det. Nu vart ju småtjusig. Mindre krok. Så kan vi se på dem från insidan, tänkte jag. Oj. Nej, så enkelt. Varför ser det allt så konstigt ut när man filmar? Hej allihopa, god morgon. Nej, hej allihopa. Hur säger vi egentligen när vi ska göra det här? Jag tycker det är jättejobbigt. Ja. Okej. God morgon. Nu är det en ny solig dag. Det är 16 grader kallt. Wow. Fåglarna verkade uppskatta de där talgbollarna. Eller vad det nu heter som jag gjorde igår. Det är faktiskt väldigt roligt att studera fåglar. Men hur eller hur så är det en ny dag. Och idag ska faktiskt Jimmy köra upp för lastbilskortet. Han var ju övningskörd igår. Så har han sovit över där. Och idag är det uppkörning. Så hur tror ni att det går? Klarar han det? Eller? Jag tror han klarar det. Han fixar det. Men i alla fall. Vi har ju ett nytt. Jag har ett projekt idag. Som jag tänkt ta mig an. Medan han är borta. Den här. Den här. Kamin. En götull. Jag vet inte hur man uttalar det. Den ska vi i alla fall ha bort i köja. Köja! Jo! Nej men den ska sugas ur. Nej, ta bort det också. Den ska tömmas på aska. Jag ska prova att använda en asksug som jag aldrig har använt förut. Men det borde väl inte vara så svårt. Och sen ska jag ha spisvärta på den. Så håll tummarna och häng med. Nu kör vi. Snyggare, byggare. Det är min man. Lalalala. Se. Nu är frågan. Var stoppar man in dammsugaren med stycke? Tycker jag ju borde vara typ i någon av de här. Fast den här har hål och det har inte den där, så det borde vara den. Ja. Alltså jag vet ju inte om det här kommer att låta, men jag tog med mig ett par hörselkåpor i alla fall. Va? Det kan ju inte vara det hålet inte. Nu ska vi se. Jag har inte pratat med henne idag. Nu får vi se vad han säger. Man behöver säkert ingen vanlig dammsugare. God morgon, god dag. Hur går det? På Dollarstore. Okej. Du, jag har en liten fundering. Du vet den här asksugen som du bar in för några veckor sedan. Hur, alltså måste man ha en vanlig dammsugare då? Nej, för jag vet, va? Vi hade ju någon dammsugare förut som man kan ta en vanlig dammsugare till. Det här är en annan än. Okej. Ja, det var nog mycket. Det blir nog bra. Och så får du lycka till sen när du ska köra upp. Ja. Men då får du shoppa vidare så ska jag arbeta. Tack så mycket, vi hörs. Hej. Han håller på att handla till barnas julkalender.
Och tydligen behöver jag ju ingen vanlig dammsugare då. Men jag kör väl. Jag har på med de här för säkerhets skull. Det är skönt. Och så hade jag en boll på huvudet. I'm a bit nervous. Hundhår det här. Först startar man. Redan full den jäveln. Nej, det är skitlite här i. Här är väl en dynga. Eller har jag prappan här full? Kanske sög in och grejs. Någon har kastat in snorpapper här. Det var inte det jag skulle suga ur. Snarpapper. Jag tror jag måste göra så här. Jag tror inte vi får börja töm så här. Nu vi suger ur. Det var lite mycket att suga. Snorpappret får följa i söndagen. På torsdagen. Jag provar igen. Jag tror att det är... Jag suger ut kluttar. Kolköle. Nu är jag inte rädd för att städa. Om det är den här som är full, då går jag och tömmer. Ja, men här var här. Den måste smörjas. Jag tycker om att smörja grejer. En jävla presentsnöre var det där i. Nu har vi den här. Gammaldags spacevärta. Men är det bara att köra på? Vi måste googla det lite grann. Gamla rostiga järnspisar och annat järn. Om spisen är hårt rostad med gropar i ytan och med spisen är kall, ja. Den är inte nyeldad. Borsta bort rost med stålborst. Ja, det ska ju vara henne uppe på då. Ta en klick spisvärta ur burken och späd under omrörning med balsamterpentin tills konsistensen blir som... Det kan lukta lite illa vid första eldningen men doften försvinner snabbt. Vilket helvete. Så jävligt mycket. Nej, nu vill jag prova. Nu kör vi. Här står det hur man ska göra. Applicera med fuktig trasa eller svamp. Efterputsa med torr trasa. Det luktar smågött. För bästa resultat påstrykes svärtan på ljummen yta. Eller svamp. Fuktig trasa eller svamp. Men det här fick man ju med en svamp. Och så är det en tjollahoppare här. Hur fan får man ut den då? Men alltså. Det här är ju en svamp. Prova väl. Se vad som händer. Nu kör vi! Oj, så trevligt. Okej, nu måste få se på nära håll. Det här var tillfredsställande. Kolla.
som ny. Det är han som lite rostigt. Och nu kör vi. Vi kör! Det blir ju som nytt det han. Riktigt tjusigt. Nu får vi köra här uppe. Det blir spännande. Undrar över det här golvet så har det stått en garderob här förut. Och jag vet inte om ni har hört talas om skomakarens barn. Det är väl lite så att skomakarens barn har sämsta skoen. Men ja, jag bryr mig inte. Det är nog ganska gott i hemmet. Men ser ni att det blir som en ny spis där. Tänk att vi ska ha en damm med Kaja. Det ser roligt. Man vart ju lite, vad heter det, svart om händerna. Så jag tror jag tar på mig en liten gynekologhandske. Jaha, vad tycker vi? Jag tycker det varit en jädra skillnad, ja. Han var ju som ny. Men nu ska jag försöka flytta på den här. För här hade jag inte tänkt att den skulle stå. Hur jag nu hade tänkt göra det utan att bli svart. Det återstår att se. Nu är det 2 timmar kvar tills han ska köra upp. Jag tror han är nervös, men jag tror att det kommer att gå bra som sagt. Nu ska jag plocka undan och göra mig lite lunch. Så här resten av dagen. Ha det bäst, flodhäst. Nu fick det bli en liten eftermiddagspromenad. Jag cred mig för att det är inte varmt ute. Men skönt att komma ut i alla fall.